Kör en liten provfilm. Du är inte för med din operation? Nej. Jävla skit. Fullt på det. Det är för mycket. Ja, jag kände det som var höfterna och jag var för tid som fan. Väst. Är det Linde som gäller eller? Vad sa du? Är det Linde som gäller? Det vinkar inte alls. Det är sån här spinalsnos. Jaha. Den här spinalen som jag fick upp 10 år sedan. Jag har muskler, men nerven talar utanför musklerna. Nej, fan det är jobbigt med kroppen säger ifrån. Ja, faktiskt. Efter man fyller 60, det är inte fan vad som händer. Alltså. Nej, jag säger, du vill gärna ha den här operationen som man slipper smärtor. Ja, precis. Definitivt. Man kan springa maraton också. Ja, men som det nu, man kan ju inte ta sig. Jag kan åka dit och sen. Det är ett jävla företag med den här och alltihopa. Ja. Man är rullstol med vägen. Och så keyboard på oss. Vad sa du? Ja, det är sån där mini-keyboard du kör på. Det kör det stort. Jag har jättelite kan ha på. Så här, PTR och jag tar igenom honom så här. Ja. Nej, så måste jag jaga lite prylar. Sofie. Det är tjejer som spelar på Irland. Spelar en skiva med. Man släppte en ny. Det var. Det är jäkligt bra. Typ av post. Och sen efter nu spela in där. Mitt ute på landsbygden på Balway som hämtade upp 9 på morgonen på deras Fiat-bunker. De lutar i bilen med spinnurar. Det är det sista man gör i bilen. Stor kyrkogård, ja kyrkogård i alla uppsikt. Stora krucifix och mossa på där. Så fanns det någon väg var 2 hus. En av Tullshus som blev kvar i andra. Kommer man in och såg ganska månad utanför fallet. På en luftsluss. Och så kommer man in då en luftslussdel som är upp till höger. Eller upp till vänster. Rummet till höger. En stor 4 meter kärna. Och sen är det uppnickade konsthallar och egna luftslussdel. Ulla Månsson spelar på hela tiden. Spelar av sig själv. Det var en upplevelse. Ja, just det. Om vi försöker att främja god stämning. Tycker du det är viktigt? Jag kan få låta den här. Ja. Den som sitter på måsen. Ja, Jag hade 3 stycken, nu har jag 0. Ja, de där ringar. Du, jag har 2 med om du vill ha. Hela tiden. Det känns som du känner att du vill ha det. Så är det till. Spela lite.
Ja. Ska Ska balansera. Fixa något annat. Men jag är inte klar så jag fick gå igen. Är det bra? Ja, det är bra. Min kära särbo hade ju rätt. Jag skulle ju fixa magen så han är inte göra klart så att jag får ju åka tillbaka. Kan man göra en hand i veckan? Är det bra mer sen igår? Jag har drömt om det innan. Mardrömmar. Jag trodde det var utomhus. Det hade ju varit gott att stå där ute i flotten. Oj. Jag känner att jag är knappt bra. Koppe. Jag ska sänka den där stativet. Ja, det har jag. Ska vara någonting för att få rycka ihop det lite Jag grann. håller i skruvan. Ja, okej. Då är det inte sådär. Ja. Jag kanske tar nästa nästa så. Det är bra. Jag försökte stämma hiskorsen. Stämma hiskorsen gick. Den får vara ostämd. Två! Ja, precis. Och så fan, henne känner jag igen. Jag tror det var någon som jag kände. Då är det mamma Lindberg. Då är det djur. Ja, det är märkt också. De åker lite på bild. Det är inte en iPad som ligger där. Det här är inte en iPad. Nej. Det är nog din. Ja. Det är Honk som spionerar på oss. Va? Det är någon som filmar så man får tänka på vad man säger. Det är Kjell kanske som har riggat en kamera till TV. Jag tror att det är han. Är det han? Jag tror stänger av den där. Ja, nu kom ni på honom. Ni får... Jaha.